Hej på er och välkomna tillbaka till min kanal. Idag ska vi testa massa nyheter ifrån Wet n Wild. Wet n Wild har släppt massa nya grejer, bland annat deras nya foundation. Jag har testat originalet förut och den passar inte jättebra på min hud som är väldigt torr, eller var i alla fall då. Nu är jag mer normalt i torr, och det här är alltså Photo Focus Foundation Dewy. Så den här är jag supertaggad. Jag har den här i färgen Soft Ivory. Vi får se om den känns bra. Jag tror att den kan vara bra. Sedan har jag en av deras nya ögonskuggs paletter. Det här är deras nya Stop Playing Safe. Massa bruna härliga neutrala och sen lite pops of color. Så den här är jag svintaggad på. Vad har vi mer? De har släppt lite olika läppprodukter. Bland annat har de släppt två stycken olika läppstiftsformula. Det här, de svarta, så kolla vilken söt liten mun. Jag tror att det här är lite Pat McGrath inspirerat. Men de svarta är i alla fall deras matta, och det är ju mega läs som de har haft tidigare. Jag hoppas inte de har gjort om formulan för mycket på de här, för att det var ju en av mina absoluta favoritläppstift när det begav sig. Och jag har de här i tre färger. Jag har Stoplight Red, jag har Mochalicious, gulligt, och Mauve Out of Here. Så de skitgulliga. Sedan har jag High Shine Brilliance, som jag tror är nya. Och där har jag Made for Mauve, Tangerine The Alarm, roligt, och Jam With Me. Så det är alltså typ mer som ett glossy läppstift. Och sen till läppväg har jag också ett lipgloss, och det här är deras Mega Last Stained Glass lipgloss. Och den har jag i färgen Heart Shattering, och jag tror att det här är mer som en stain. De har gjort om sina rouge. Det här är en färg som har funnits tidigare. Det är alltså Color Icon Blush. Det står inte att det är ny. På de här nya sakerna så står det liksom new. Det här står bara att det är new look. Så jag tror inte att de har gjort om de här bara förpackningarna. Och det hoppas jag också, för rougen är också en av de bästa grejerna de gör, tycker jag. Och Pearlescent Pink har jag i de två tidigare formulerna. Så jag hoppas att den är samma. Älskat så mycket. Jag har också en Hello Halo After Sex Glow. Gud, vilket brutalt namn. Och det här är alltså en highlighter och blush topper. Den är jag taggad på. Sen har jag också kompletterat med två stycken saker som jag haft sedan tidigare. Deras bronzer, jag har den i Ticket to Brazil. Och sen har jag ett setting powder som heter Photo Focus Press Powder i Warm Light. De kommer jag att använda också. Jag har ingen concealer och jag har ingen brynprodukt. Jag vet inte om det är något mer jag saknar. Jag kommer väl fylla i det här. Det här är det som jag kom på att jag hade. Om jag kommer på något mer as we go, så använder jag mer saker. Jag har lite penslar, men de flesta är smutsiga, så att jag kommer inte använda några penslar från Wet n Wild idag. Men som sagt, deras concealer är ju verkligen en jättebra concealer. Men den ljusaste är för mörk för mig, har i alla fall varit. Jag vet inte om de har släppt fler färger, men jag tror inte det. Så att jag har inte kunnat använda den. Alltså den har varit typ precis som min hudton, och jag vill gärna ha i alla fall lite ljusare. Den var liksom på gränsen till lite för mörk liksom. Oavsett så tycker jag, nu ska jag inte tjata mer utan vi hoppar in här. Men jag springer och gör mina bryn bara och lägger lite ögonskugga på, så jag kommer använda som vanligt min P. Louise eyeshadow base. Och sen kör vi ögonen. Okej, då kör vi. Jag har redan primat ögonlocken som sagt. Och för er som inte vet vilken det är, så är det då P. Louise eyeshadow base. Och det är många som brukar fråga var jag köper den här, och det är på P. Louise egna hemsida. Nu kör vi då den här. Jag måste få upp det här paketet förstås, eller den här mackapären. Okej, så här ser den alltså ut. Den ser jättefin. Alltså verkligen så fin ut. Vi får se vad det blir utav det här, alltså. I like it. Jag börjar med den här bruna här nere. Och den har ingenting med, alltså det står på baksidan, det är nummer 10 bara. Så den mörkare bruna, och den kommer jag att lägga på ytterkanten utav mitt öga helt enkelt. Och det kommer jag göra med en Hiccup 309. Och det kommer jag göra på båda ögonen då. Blända ut den i kanterna ordentligt så att det blir rökigt och smoky och härligt. Wow, vilken fin brun, vilken pigmentering. Jättelätt bländad, inga konstigheter. Wow, wow, wow. Det känns som att en brun skugga bara är en brun skugga, men den här var verkligen magiskt, magiskt, magiskt fin. I am very excited right now. Nu tar jag en Morphe M519 som behöver diskas. Och sedan kommer jag ta den här ljusare bruna och blända över den här helt enkelt, för att få en fin och jämn övergång mellan färgerna. Och wow, vad fin den här första bruna är alltså. Shit, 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 jag hoppas att jag gillar nummer två lika bra. Nummer två var lika fin, alltså wow. Okej, jag kan säga rakt upp och ner, vill ni ha en basic brun everyday ögonskugga, go get this one.
Det ser, åh, jag river allting framför mig nu som vanligt. Det ser helt, helt fantastiskt ut. Nu kommer jag att ta en platt pensel och jag kommer att lägga på en skimrig skugga. Jag vet inte riktigt vilken, jag tror att jag kommer blanda två. Jag tror att jag håller mig väldigt neutralt idag. Jag tror att jag tar den här, det är en skimrig där, brunskimrig, och den här ljusare här. Och det kommer jag då lägga, vad ska man säga, på resten av ögat helt enkelt, att jag inte har bländat in någonting och in mot mitt inre öga liksom. Jättesvårt att säga, men på locket alltså, på den inre halvan utav det rörliga locket. Jättefina också, lite, inte sådär, de är absolut inte sådär ni vet metalliska så att det bara wow. Men det ger ett jättefint, liksom nästan lite glittrigt look. Jag gillar det jättemycket, jag tycker det är jättefint och det passade perfekt med den här looken alltså. I love it. Jag springer inte på mig lite, men jag har ingen mascara ju, nej. Mascara, ett par fransar och sen så fortsätter vi med ansiktet. Så, jag satte på ett par fransar ifrån The Pen som heter Nova. Det är mina absoluta favoriter och go to, speciellt när jag har lite mer diskret smink. Nu kör vi vidare till det roligaste. Nu ska vi testa foundationen. Och jag var och blötte upp min svamp. Det här är ifrån Wet n Wild. Och där är deras egna, jag tror att de här kanske inte släpptes riktigt samtidigt, men jag har haft den här ett, i alla fall ett ganska bra tag. Och den här tycker jag jättemycket om. Jag älskar också att den är platt på ena sidan, så att det är enkelt att komma åt på ställen. Men nu kör vi den här, är det den här? Yes! Det är en sån här spatel på. Jag kommer börja här och ta ut lite, den här är ganska gul i färgen säger jag på en gång. Alltså den här då som heter, vad sa jag nu då? Soft Ivory. Soft Ivory heter den, nu ska vi se. Så testar vi. Den luktar lika starkt som den gamla. För er som någonsin har haft den så luktar den verkligen sån här som man kan måla fasaden med, husfasaden liksom, sån färg. Så luktade den, den här luktar dock mer ros. Men lika starkt. Det är ganska bra täckning, det trodde jag nog inte att det skulle vara. Nu tog jag okej att jag tog ganska mycket, men jag trodde nog att det skulle vara ganska mycket lägre täckning. I like it, I think. Åh, jättefin. Den sitter jättefint på huden. Färgen är också ganska bra, kanske i det ljusaste laget. Men den går definitivt under en godkänd färg för mig, men gud. Den har inte super mycket lyster tycker jag. Men med tanke på att den heter Dewy menar jag, så tycker jag att den borde ha lite, lite mer. Men den ser jättefin ut. Oj, oj, oj. Hörrni, hoppas att den här är fin då. Nu ska vi se. Lägger på lite mer. Ni får ursäkta mitt hårfäste. Jag färgade håret själv igår. Och det ser sådär ut alltså. Okej, wow, den ser jättefin ut verkligen. Ligger jättelätt på huden. Jag ska zooma in lite grann. Okej, den ser jättefin ut. Den har ganska mycket lyster. Jag tycker att för en foundation som heter Dewy så tycker jag att den har ganska lite lyster. Den har typ mer en sån här satin finish, ni vet, att man inte riktigt är matt, man inte riktigt glansig. Men den stora fördelen med det här tror jag är att den kommer hålla väldigt bra, för den har typ torkat ner lite grann. Sitter jättefint på huden, känns jättebra. Doften har också försvunnit, den försvann direkt när man applicerade den. Jättefin. Jättelätt applicerad. Sitter jättefint, ligger ingenting i fina linjer, ingenting. I like it. Vad tycker ni? Alltså gud, den här, jag tycker den är jättefin verkligen. Nu önskar jag nästan att jag skulle ha gjort ett wear-test idag. Jag kanske borde göra det. Jag ska se om jag kan klämma in det. Men wow, den här ser jättefin ut. Oavsett så kommer jag ju uppdatera er på löpande band precis som vanligt. Men jag älskar den här än så länge. So far so good. Jag har ju inget nytt puder, det här har ni sett mig använda förut. Oj, det här är ju Wet n Wilds fasta kompakta puder och jag har den då i Warm Light. Jag kommer lägga en annan concealer nu som inte är från Wet n Wild och sen sätter jag bara min T-zon och lite under ögonen och så med pudret och sen går vi vidare med resten av grejerna. Wow, alltså basen ser så himla fin ut verkligen, den är flawless. Jag har haft extrem tur och sen extrem otur liksom så här. Jag har inte testat så många foundations på senaste som har varit så här. Den här är helt okej, utan det har antingen varit så himla bra eller så himla dåligt, och den här är så himla bra. I love it. Ni kanske får en, jag ska iväg sen och jag ska sminka lite så idag, men ni kanske får en väldigt sen check-in idag bara för att ni ska få se, jag kan få prata om den lite till, men alltså wow, I love it. Vi går in med lite bronzer, jag slår precis sönder min. Så jag får använda det lite försiktigt. Jag får försöka pressa om den. De här går sönder väldigt lätt. Jag har haft en till färg och den
gick inte att pressa om, kan jag säga. Jag ska ta en stor fluffig pensel. Vad ska vi ta? Jag tror jag tar min favorite ifrån Hiccup. Det är deras stora puderpensel. Den heter 111. Nu ska vi se här. Och vi ska bara lägga lite solpuder här nu då. Och jag vet att det här är ju inget första intryck, men alltså jag måste prata om den här solpudret lite mer. För det här är ett väldigt bra solpuder. Älskar, älskar den här färgen. Den är väldigt varm. Så vill du inte ha en varm, ett varmt solpuder, så är det absolut ingenting för dig. Men gillar du det, vilket jag gör, då kommer du gilla den här. För den är så himla fin. Och givetvis är jag lika ljus som mig. Det finns säkerligen mörkare färger. Men jag har inte koll på det tyvärr riktigt. Jag har bara den här nu kvar. Jag har haft en till annan som var mer skimrig än den här. Den är lite lystergivande den här. Men den är inte glittrig liksom. Det är inget skimmer i så. Utan den är bara inte riktigt helt matt. Och jag älskar den. Åh, kan inte prata om den dog. Verkligen jättebra. Synd att den var tvungen att gå sönder. I will fix it. Vi går vidare till år, så jag kommer använda samma, nu ska vi se här, samma pensel. Hur i helvete? Hur får jag upp den? Never gonna... Aha, okej. Det var så på locket. Den ser precis likadan ut som Pearlescent Pink har gjort tidigare. Den känns också likadan som tidigare. Jag ska definitivt testa någon dag och ha på varje sida och se hur den känns. Den gamla och den nya, men den här tror jag är som den har varit. Om inte annat väldigt lite skillnad. För den har jag använt så himla mycket, så jag känner verkligen den. Åh, gud! I like it, men den här basen, jag kan inte släppa det. Never gonna give it, never gonna give it. Kolla, nu ser man lysten lite mer. Du vet när, ja. So far so good, hörni. Vi går vidare med den här highlighter duon då. Och det är ju tanken då att den ska vara mer typ, alltså, både som rouge och highlighter, inte bara renodlad highlighter. Och jag tänkte jag skulle swatcha dem först, så vi vet vad vi har att göra. Oh lord, vad fina. Herregud. Okej, nu ska vi se här. Vi börjar med att lägga bara lite highlighter-delen. Jag ska ha en lite renare, jag har två Linda Hallberg-penslar, jag ska ta den som är lite renare. Och så tar jag champagne-delen. Never gonna give it, never, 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 jag dör. Gud vad fin. Oh lord. Wet n Wild, alltså vilket jävla märke. Det är nästan aldrig jag testar någonting därifrån och bara gud vad dåligt. Kolla bara. Älskar Wet n Wild alltså så mycket. Vi ska ha lite rouge också då, eller den här rouge-toppen. Jag ska ha en helt, vad ska jag ha för pensel? Jag tar den här från Makeup Store, det här är 501, ja. Och så tar jag lite av den här lystgivande då, bara på hela kinden. På hela kinden, kolla! Okej, det här var ju det bästa hittills. Vad i hela friden. Oj, vad mycket det blev på näsan nu. Ska bara ta den här lilla eyesampen. Tona rent lite. Åh, shit, pommes. Look at it. Det där är som beautiful shit. Jävlar, vad snygg jag känner mig i det här. Jag skulle haft en varmare tofs. Så att det hade matchat basen lite mer. Okej, very excited. Vad ska jag ha på läpparna nu då? Jag har ju som sagt flera olika varianter. Jag glömde helt bort den svarta kajalen. När jag har talat så är jag inte så mycket för svart, så jag tror vi skiter i det. Jag tror att jag istället för att gå på formula, för att jag har ju som sagt glansiga läppstift, matta läppstift och det här lipglosset. Lipglosset går bort bara på färgen, eller den här stilen, jag vet inte riktigt vad det är. Jag får testa den i en annan video. Jag vet inte om jag vill ha mer matt eller mer... Vet ni vad? Jag tror att vi bara, jag bara kör. Jag tror att jag tar den här som är typ helt orange. Det här är alltså Wet n Wilds Tangerine the Alarm. Och det här är då deras High Shine Brilliant Lipstift. Jävlar, jag tror att jag ska ta det här. Tror ni inte det här passar bra, så får jag byta min lilla tofsen. Eller så blir det. Ska se, jag hoppas att de här är typ som Linda Hallberg Cosmetics. Du vet att det ger mig typ en overall shine. So much pigment. Oj. För det första så himla mjuk. Holy. Oj, jävlar vad fin.
Men jag skulle ha haft en läpppenna under, det kan jag säga på en gång. För att den här, oj oj, den här kommer smetas ut eftersom jag har så mycket eksem, så har jag mycket struktur i läpparna. Så det flyter ut väldigt lätt, och det problemet har jag inte typ med Linda Hallberg Cosmetics Fantastic grina, men det kommer jag definitivt ta med den här. Det är ingenting negativt, jag måste bara tänka på det liksom, jag ska ha en liten tops. Det är liksom ingenting som drar ner betyget, utan jag behöver bara tänka på det lite extra. Jag måste dock säga att det är lite fläckigt. Alltså jag älskar det. Jag älskar det verkligen, vilken jävla fin färg. Känns fantastiskt. Jätteglossig utan att kännas som ett glans. För att det ska vara skillnad tycker jag på glans i tub och glans här. I en läppstiftsformula liksom, för det är ändå ett läppstift. Men okej, jag känner verkligen det här läppstiftet. För det första är det jättebekvämt. Och färgen är så jävla skrikig, I love it. Det här är alltså en gång till då High Shine Brilliance Mega Last Lipstick i Tangerine The Alarm. I love it. Allt det andra som min pass, alltså all den här makeupen, all, jag älskade allting. Allting, varenda liten grej. Hur ofta tror ni att det händer? Aldrig. Men vet ni vad, jag känner då lite så här. Jag tror inte att jag kan avsluta den här videon här. Ni kommer få en liten check-in när som helst. Men jag tror faktiskt att jag försöker i alla fall verkligen. Nu är klockan 13.03. Jag måste gå iväg nu för att jag måste gå och hämta ut lite paket. För att det är fredag, så jag måste göra det innan de stänger. Sedan kommer några kompisar till mig idag. Och jag ska sminka dem lite, och jag ska fixa lite inför mitt portfolio och lite sådär. Så jag vet inte riktigt hur min eftermiddag ser ut. Men om inte annat så kanske Rebecca och Elina som kommer hit joinar in lite. Men jag ska försöka göra någon typ av check-in. Jag sätter ett alarm framåt kvällen så att ni får se hur det ser ut. Men wow. Men innan jag fortsätter nu då, eller innan jag slutar det här klippet, så ska ni få en liten up close. Nu är vi väldigt nära igen, men alltså, herregud, det är det sjukaste jag sett. Alltså, på riktigt. Jag förstår inte vad som händer, men min bas är så himla fin. Jättefin. Alltså, jag vet inte om jag lurar mig själv, men jag tror inte det. Jag har lite mascara här, säger jag. Älskar det här. Oh, läppstiftet! Vi syns om några timmar. Hej hörni, ni ska få den kortaste check-inen i det här universumet. Klockan är, jag vet inte, 11 tror jag, så betyder det att jag har haft den här på mig väldigt, väldigt länge. Och angående foundationen, jag älskar den, den ser jättefin ut. Den enda stället där det inte ser så fint ut, det har runnit lite mascara och så, men enda stället där det inte är jättefint är på näsan. Men jag har inte varit ett dugg försiktig, jag hade helt glömt bort att jag höll på att spela in någonting nytt. Så jag var inte någon försiktig, utan jag har varit som det är. Allt annat ser jättefint ut, jag är jätteimponerad utav foundationen överlag. Allting ser som sagt bra ut, det är bara precis runt, nu är själva harligt mig, vi ska gå så tydligen. Precis här på näsan i alla fall. Det är i alla fall precis på näsan som inte är perfekt, men jag tänkte att ni kan få en lite närmare check också. Så som sagt, den är väldigt väldigt fin på kinder och så här liksom. Kanske att den har börjat luckras upp lite grann här. Men jag har svettats lite, vi har varit ute och gått och jag har haft kompisarna här och vi har druckit lite vin och sådär. Så det har bara varit bra. Men här på näsan som sagt så är den lite kakig runt och det har släppt lite på näsan. Men överlag väldigt väldigt fint. Och det var allting för den här videon, jag hoppas att ni har tyckt att det är jättekul. Jag älskade för övrigt läppstiftet, så jävla fint. Nu har jag käkat och druckit massa så det är borta, men så himla fint. Så jag är jätteglad över de här grejerna, jag tror verkligen att ni skulle tycka om dem. Om ni är sugna, den här highlighten är ju bomb fortfarande, så jävla fin. Tack så jättemycket för att ni tittade på den här videon. Glöm inte bort att ni får ha en fantastisk dag. Och sen syns vi igen i min nästa video.